Uppgift nummer ett i blandade övningar, kapitel 1. Vilket tal pekar pilen på? Som ni ser här, det är oftast första frågan på nationalprov. Här man så här. Vilket tal pekar pilen på? Som ni ser här, vi har 51. Och sen vi har 52 där. Och de har delat det i 1, 2, 3, 4, 5. Så 5, det betyder att den här är 51. 20, 51,4 till nästa och sen 6, 8 och sen 52,0 om man säger så. Så den där är mitt emellan 51,2 och 51,4. Det vill säga 51,3.